Jag tror att det gröna kommer att göra sitt intrång överallt från lite olika håll. Några kommer att hitta dit för man tänker på miljön. Några hittar dit via hälsovägen. Så jag hoppas att det inte bara är vegetarianer och veganer som kommer att driva den trenden. Men de kommer att vara starka. Människan är ju allätare, vi är ett däggdjur. Och det finns inget däggdjur som ska äta så varierat som vi. Och det är därför som vi behöver inte ta bort det röda köttet. Men vi ska minska på det. Vi har en obalans. Vi har för lite av det gröna och för mycket av det animaliska. Men vi behöver inte ta bort det. Jag tycker det är spännande det som händer med alkohol. Att folk vänder på alkoholtrenden. Att man kastar bort gamla vanor och vill inte bli som farsan. Utan man vill vara på ett optimalt sätt. Man vill vara optimalt hälsa, optimalt mentalt förberedd. Optimalt fysiskt attraktiv. Och absolut inte göra bort sig så man kan hamna på YouTube eller på Instagram. Där man är full. Inom hälsa. Det är någonting som har funnits länge men som jag tror kan få ett större uppsving. Det handlar om prebiotika och probiotika. Om bakterierna i magen. Det är någonting som absolut har funnits. Både produkter ute i kylen men det som kommer större och större nu när man ser utomlands. Vad ska man äta för att bakterierna mår optimalt bra? Och hur påverkar det oss som människor? Tittar du exempelvis i USA idag så lägger man ungefär 5 000 dollar per person år på mat. Man lägger 10 000 dollar per person år på sjukvård. Sjukvårdskostnader är till 80% ungefär kroniska sjukdomar. Kroniska sjukdomar får av rökning eller att du äter fel. Att du äter fel är den största orsaken. Det innebär att man i USA betalar mer för effekterna av dålig matkonsumtion än för maten självt. Och det är till stora delar ett jättestort industriellt felriggat system som ligger bakom det där. Och det är någonting som matindustrin måste kämpa emot för att ta tillbaka egentligen sin grundläggande rätt att överhuvudtaget få existera i närheten av människor. Så ett matsystem, mataktörer som vill få finnas kvar och inte bli förbjudna måste börja leverera hållbarhet och hälsa till mänskligheten. Det finns de som gör det och de vill vi stödja. De som inte gör det måste vi se till att de gör om och gör rätt eller försvinner. Ja, hälsosam mat för mig. Då får jag faktiskt framför mig bilden den här gamla matpyramiden, triangeln. Men kanske att vi vänder lite grann på delarna. Och att vi i basen har det här med grönsaker. Grönsaker, frukt, bär, baljväxter, alla de här vegetabilierna. Och ovanpå det så kommer det gryn, mjöl, fullkornsmjöl, den här mer, man säger, sädeslagen. Och ovanpå det så kommer lite det här med fett, mjölkprodukter, ost, oljor. Och längst upp i toppen så har vi fiskkött, det här animaliska proteinet. Det är liksom den stora, om man säger att om man tittar in i sitt kylskåp så skulle det helst se ut så. Och när det landar på tallriken så har man tallriken i tre delar. Då har man grönsakerna, då har man grynen och man har eller potatisrispasta och man har köttet eller fisket eller det vegetariska alternativet. Och det är måltiden, och den måltiden eller tallriken måste man ju också sätta i ett sammanhang att en måltid är så mycket mer än tallriken och näringen. För måltiden ger ju oss också någonting för själen. Att också värna om det. Det är också hälsosamt ätande. Att man tar sig tid att äta. Att man gör det i sällskap med andra när man vill det. Kanske gör man det själv ibland för det är skönt. Men att måltiden fyller ju någon mer funktion än bara vara någonting som ska bli någonting för cellerna eller för att förebygga sjukdom. Det är ju inte så vi tänker när vi går till butiken att nu ska jag ta någonting som gör att inte jag blir sjuk om 10 år, utan det är ju någonting för att må bra just nu. Så de här andra mjuka värnarna runt måltiden måste vi också komma ihåg. Så att de här bitarna hänger ihop och blir hälsa tillsammans för mig.
Idag är det så att mycket av industrins mat ifrågasätts och i viss mån kanske med rätta. Det här tror jag är på väg att förändras. Dels att maten faktiskt blir bättre och dels att den får ett större accepterande. Då kommer man kunna se att i stor skala så kan man utnyttja resurserna optimalt, ta hand om restprodukter och göra någonting annat som man inte har möjlighet att göra lokalt. Och man kan på skolorna, på den offentliga sektorn koncentrera sig på att laga maten, smaksätta maten och servera maten så bra som möjligt. Så att all mat som hamnar i barnens mage eller den äldres mage är bra mat. Det är ju en jättebra fråga. Hur ska vi äta för att leva ett långt och friskt liv? Ja, det fantastiska är att vi är uppe i ungefär 3 miljoner studier om mat och hälsa. Om man tänker både på kostundersökningar, forskning där människor får ändra matvanor, forskning om vad händer inne i cellen om vi äter sig och så, så blir det totalt minst 3 miljoner forskningsrapporter. Och de är faktiskt väldigt samstämmiga. Du kan trycka in dem i en pyramid, i en enda bild. Och nu är det många av oss som försöker lansera den här pyramidbilden. Basen är grön, den är jättegrön. Där har du alla grönsaker, du har rotfrukter, du har baljväxter, alltså ärtor, bönor, linser, du har nötter, du har mandel, du har frukt och bär, du har sånt som kommer från marken, grovt knäckebröd och lite ris, du har pasta, du har, glömmer jag något nu, ja du har fett, och fettet har du ju i nötter och mandel också, men du har flera flaskor med vegetabiliskt fett. Det där är basen. Sen smalnar av, där kommer sen något från havet. Musslor, räkor, blandad fisk. Sen blir det ännu smalare. Där uppe kommer det där som vi äter så otroligt mycket av i norra Europa. Där har du ägg och kyckling och där kommer våra mejeriprodukter, ost och yoghurt och ja, allt det där. Sen är det jättetrångt och där uppe har du det röda köttet och en liten bit korv. Högst upp i toppen ligger faktiskt några små godis. Det där, det är bra mat för hälsan och ett långt liv. Och det fantastiska är att ny forskning visar att alltså människan är så snillrikt konstruerad så man måste inte äta på ett sätt för att slippa undan hjärt- och kärlsjukdomar som 40% av oss drabbas av. Ett annat sätt för att försöka förebygga vanliga cancerformer, för att förebygga demens, Alzheimer, för att förebygga depression, benskörhet, typ 2-diabetes. Det är samma matmönster med smärre variationer. Så ungefär så. Men en viktig sak. Nu pratar vi mat, men den här matpyramiden, den vilar på en bas av daglig fysisk aktivitet. För att alltså människan är ju allätare och vi är det däggdjur som ska äta mest varierat. Vi måste äta ganska mycket om vi ska få i oss allt som vi behöver och det gäller hela livet. Och ska vi klara det utan att bli allt för tunga så måste vi öka vardagsrörelserna, alltså öka den fysiska aktiviteten. Och det är ju därför som de senaste nordiska näringsrekommendationerna eller andra rekommendationer ute i världen, nu integrerar man råd om bra mat och fysisk aktivitet. Det hänger ihop så här. Men ja, ungefär som pyramiden. Och den pyramiden, det är ju den som beskrivs i nordiska näringsrekommendationer eller i de senare uppdaterade rekommendationerna från amerikanska myndigheter. Men vi har långt dit. Den påverkar vårt ätande och kommer att påverka vårt ätande ännu mer, tror jag. Och här hoppas jag att vi forskare som jobbar med mat och hälsa och klimatforskare ska kroka arm ännu tydligare. Det finns en ambition och vi försöker ibland att jobba mer tillsammans. Det är otroligt viktigt att det blir tydligt att det är precis samma mat. Den mat som är bra för planeten är också bra för kroppen. Det finns ingen motsättning däremellan. Ja, det vet vi ju från forskningen att den mat vi äter i läkningsprocessen, den kommer att påverka prognosen efter en sjukdom eller en behandling. Maten precis innan också.